Jag heter Andreas Jonsson. Jag är låtskrivare och artist och kanske inte helt obekant för just det här forumet som heter Melodifestivalen. Om jag skulle ta och beskriva We Can Work It Out, som är låten som jag tänker tävla med uppe i Sandviken, så är det en pianodriven ballad. Den är, vad ska jag vilja säga, rätt filmisk, episkt dramatiskt. Stora ord, men det är en rätt stor låt och den har nog i mitt huvud mer gemensamt kanske med, om jag ska jämföra med andra låtar jag har skrivit, så har den nog mer med Glorious att göra än kanske Sing For Me och A Little Bit of Love som jag har tävlat med tidigare år. Löpsedelsrubriker i år. När jag var med senast, dock inte som soloartist utan i en duokonstellation som folk kanske har glömt bort, så var det ett par år sedan. Så var det väldigt mycket löpsedlar. Och på löpsedlar och på löpsedlar och på löpsedlar. Och i år jag har faktiskt inte ens tänkt på att om jag får nya löpsedlar. Men förhoppningsvis så är den bästa löpsedeln men alltid rätt låt vann. Egentligen borde jag sjunga på You, det är min vän. Jag har haft många favoriter. My, at Waterloo, Napoleon did surrender. Oh yeah, and now it seems... Nu går den där jävla låten, men jag sjöng in den i alla fall. Waterloo heter den.